Siehst du meinen Namen? Bier? Ansikten som var rakt ibland, som tittade upp och som hette höga tankar eller någonting sånt, ja. Hon hade ju i år samtidigt som här på Transvården, och där sålde hon nästan allting. Så att det krockade, men det kommer. Det är lite folk här i alla fall. Så ja, det har varit så mycket folk som vi öppnar i år. Och sen har vårt namn och i söndag så har jag aldrig så mycket som var här. Jag har följt på hela ordningen.